Idag ska vi prata om tre olika barrträd. Tall, gran, lärkträd. Vi snackar tall. Ja, nu snackar vi tall. Ja. Då är vi en tall här någonstans. Och så är det bakom dig. Det här? Denna fina trädet. Det är en tall. Okej, vad kan du berätta om tall? Tallen är ju då en av de tre vanligaste barrträden vi har i Sverige. Tallen, eller så vissa säger fun, det är samma träd. Okej. Ja. Men tall är det när den är liten och fur är när den är stor. Kallat tall är när den är barn och fur när den är vuxen. Kan man göra. Om man vill veta när den går över till att bli fur. Mm. Så är det när den mörka delen inne i trädet, som man kallar för kärnan, blir mer än 50% av ytan. Om du, okay, om du kapar trädet så får du en sån cylind, rund ring. Yeah. Och är mer än halva ytan mörk så är den ful. Så om vi hämtar motsågen nu så kan vi kolla direkt? Nej, denna ska stå kvar. Hur länge ska denna stå kvar? Den ska stå för all framtid. För all framtid? Denna ska göra det, ja. Av vilken anledning då? Ja, varför jag vill det. Okej, okay, den här tallen ska stå här. Resten av Marcus liv. Förhoppningsvis. Ja. Nu tänker jag, nu säger fur. Så tänker jag på furu. Ja. Är det samma sak? Ja, bräderna och planken som man tar ut ifrån en fur heter ju furu. Så tänker jag tillbaka till 80-talet. Alla de här furuköken. Kommer du ihåg det? Ja, precis. Inredningen av furu. Ja. Furuväggar, furuköksskåp, furulampor i taket. Ja, alltså det, av fur gör man ju fönster, dörrar. Möbler som du pratar om, ja. Finsnickeri till exempel. Ja, just det. Och det är ett hårdare träslag än en gran. Så om jag slår en spik genom en tall, furu, är det stor skillnad med hammaren? Alltså det är mer jobb med en hammare än med en gran? Ja, det är det. Mm. Sen är det en annan skillnad på tallen eller granen. Kan man säga att granen har ytliga rötter. Mm, så den trivs där lite fuktigare mark. Ja, just det. Det är därför man alltid liksom snubblar när man går i en granskog. Ja, om man inte lyfter fötterna. Men tallen har djupare rötter så den klarar mer sandig jord på armar. Ja, ja, ja. Och den klarar emot torka bättre också. Ja, ja. Om man ser på barken så känns den liksom mycket mer grov och liksom bastant ut än vad en gran. För gran känns mer... Granen har ju slät bark. Ja. Men detta är ju skorp. Bark heter detta. Men tallen kan även ha glansbark. Den här glansiga, platta barken kan också tall. Vet du hur många sorters tall det finns i Sverige? Nej. Nej. Vet, vet du hur många överhuvudtaget det finns då? Det finns jättemånga. Bara i Nordamerika finns det 700 olika sorter. Kan du rabbla upp dem? Ja, men vi har inte tänkt. Nej, det var främst om de liksom... Kävasak. Det är din gamla motcykel. Det är min gamla. Jesus. Ja. Nej, nu är vi färdiga va? Då går vi vidare till gran. Så vi tar gran? The gran. Before the dark. Before the dark. Vi går vidare till gran. Ja, ja. Vill du berätta om gran? Gran, i alla fall i södra Sverige, är det vanligaste barrträdslaget. Varför är det vanligast? Jag har planterat mest av det. Trivs bäst här nere, än så länge. Granen är det mjukaste barrträdet vi har. Och används framförallt till att bygga hus. Menar stommen då? Ja, eller? Ja, precis. Inte utvändigt utan stommen? Nej, byggnationen. Konstruktionsvirke kallar man det för. Jaha. Granen har ju korta bär. Bar. Korta bär? Korta bär, tallen har långa bär. Hur gammal tror du att denna granen är? Denna tror jag är exakt... Satt 77. Satt 77? Ja. Innan du föddes? Ja. Du föddes 79 va? Ja. Ja. Och när tror du att du ska avverka denna då? Om 10 år. Om 10 år? När du är 84? Nej. Jag är 54. Ungefär, plus minus. Ja. Det beror sig på vilken jord man har, marken. Och hur bördig och kraftig den är. Ja. Kunna växa träd. Vi tar ju ungefär granen vid 55 års ålder. Sötterbarken då. Funkar gran bra uppe, längst upp i Norrland när de har mindre säsong? Alltså, vad säger man? Mindre säsong eller vad säger man? Växtsäsongen är kortare. Kortare. Men det finns ju olika sorters gran. Det finns olika ursprung granen som passar olika delar av landet. Ja.
Det var bräder då. Ja, och sen så blir det precis, det blir granvirke. Ja. Men sen det sämre kvaliteten eller klenare dimensionerna, det är för lite smalt träd för att kunna bli bräder. Mm. Så kan det bli massaved, alltså papper. Ja, tåpapper. Ja, bland annat, ja, och skrivpapper. Men gran heter bara gran. Det heter inte som furu, heter tall och sen fur. Nej, det är gran. Denna är gran. Mm. Jag har hört någonting som heter julgran. Ja. Är det en annan ras av träd? Ja, ofta är det nordmanjana. Ja. Jag menar, kan detta ha varit en julgran som inte blev en julgran? Som ja. Blev en jättestor gran? Alla granar kan vara julgran i början. Ja, ja. Ja. Mm. Okej. Det beror sig på hur kräsen man är. Kan man äta en gran? Ja, årskotten kan man äta. Åh, Så länge de är ljusgröna. Det är en riktig delikatess. Men bara tänk på vad, om du ska äta granskott så ta inte ifrån min skog. Men du kanske kan visa lite snabbt från din skog. Ja. Här har vi en jättesöt liten gran. Ja. Här ser du de här ljusgröna, det är de årskotten som har kommit nu i vår. Okej. Okay. Nu i sommar. Ja. Så de kan man äta, så länge de ser ut så här så är de rätt så delikata. Det är precis som boklöv när de är ljusgröna i början. De är också jättegoda. Jag tycker själv att boklöv är godare än detta. Men det funkar. Men så har inte jag blivit lärd. Mm-hmm. Nej, man ska ju ta av det så ska man ju ta av allt. Nej. Det har jag hört. Det har ingenting kvar ju. Nej, men så man ska äta bara det. Man blir man inte med. Nej, men det har jag lärt mig i skolan. Nej. Jo, helt ärligt. Nej, bara äta. Nej, nu har jag ätit inte varv. Jo. Nej. Jo. Prova. Nej, jag har inte blivit lärd att äta barren. Nej, det kommer sticka i magen. Nej. Nej, det vågar jag inte. Jag blir lärd av dig i skolan. Man ska äta, gör så. Inte, jag litar inte på dig. Varför det är grönt, det är inte allting bra. Jo, allt går inte bra. Men jag går vidare till lärkträd nu, så kan du sitta här och äta lite barr. Yep. Tredje och sista trädet nu, och det är en lärk. Heter den lärk för att det är många lärkor som gillar det här trädet? Nej, alltså det vet jag inte. Det kan vara så. Det är inte vad jag vet. Barken på den här är lite liknande tallen. Ja. Lite skruttlig. Skruttlig vet jag inte vad skruttlig. Skruttlig kanske. Om man inte är helt invägd så kan det ju förväxlas med tallen på barken. Mm. Kan det. Larken är väl i Skåne det träslaget som ökar mest på barrsidan. Det är ju mer snabbväxande träd. Kortare omloppstid som man säger. Man känner att pengar snabbare på ett lärkträd. Ja, man kan säga att detta kan man sluta verka vid 32-33 års ålder. Okej. Okay. Denna larken är planterad 2003. Granen här nere är 55 år ungefär. Man kan plocka den. Tallen 20 år till på det. Vadå 20 år? 75. Ja. 75. Larken är ju mer motståndskraftig mot angrepp och röta och sånt. Men plantorna när ni planterar måste ändå behandlas och sånt precis som de andra? Ja, det är ju eftertraktat träslag både på viltet och på skadeinsekter som smutsfaggar. Vad gör man av lärk då? Inte toapapper? Lärk är massa, det sämre kvaliteten kan bli papper i år. Men en bra kvalitet, det blir ju, till exempel du vet altaner har ju sådana trägolv. Mm. Kan man göra av lärk. Panel på hus. Lite liknande tall. Det finns en unik sak med lärkträd som inte tall och gran har. Ja. Och det är? Att de tappar ju barren på vintern. Varför har det träd bestämt att den ska tappa? Det kanske inte du vet. Men det jag är vet liksom... jag inte, det får du fråga evolutionen. Ja, men det är jättemärkligt nu. Vi har två barrträd som tänker nej, vi släpper inga barr med det här lärkträdet. Bara, ja, vad vet du vad den har för funktion att släppa barren? Nej. Inte det heller. Nej. Men lövträd, det tappar det ska jag kunna va, men jag kan inte det va. Är det en lärk kan ju växa in i november här igen. Ja, men man ska inte äta lärkbarr. Nej, jag rekommenderar inte. Ja, och sen kan man ju då tänka på barrträd. Att ju fortare det växer, desto mjukare blir virket. Mm-hmm. Det blir sämre kvalitet då menar du? Ja, det blir det. För är det årsringarna som avgör hur mjukt trädet blir. För varje år så bildas det en ring på trädet när det växer och växer. Så växer det för mycket. Blir det ett mellanrum eller? Nej, ja, så blir det ju porösare virke. Men jag tänkte på årsringarna. Ja, det blir ju större, bredare ringen. Det är det man ser det på, att det blir ett mellanrum mellan den förra ringen och den nya ringen. Ja, det är mörkt, ljust, mörkt. Men vad är det som gör att det blir en ring? Träst slutar växa, då blir det den här på vintern blir den här svarta. Den liksom ringen då? Den mörka. Ja, och sen när det kommer nytt igen så? Då kommer den här ljusa delen. Men vilket kan man tjäna mest pengar på? Ja, då är det ju mest pengar på granen som det är idag. Mm. Det vet man inte om 10 år.
Hur ofta gallrar man och röjer man de olika barrträden? Är det likadant? Nu ska vi gå in på detalj. Ja, det blir det jobbigt. Nu blir det jobbigt. Ja. Granen är snabbare, lärken är snabbare omloppstid än granen, då får man gå in tidigare och göra åtgärder. Just det, då får du jobba lite mer med lärken. Ja, och lite mer, alltså, gallra hårdare, liksom, man tar ut mer när man gallrar, för den växer fortare så man, granen står tätare än lärken. Ja, just det. Planterar man på samma avstånd? Nej. Här, det är olika delar av Sverige också, men här nere så brukar vi köra granen på 1,80. Du får kanske 2800 stam per hektar. Lärken 2 meter, 2500 planter per hektar. Det är det man önskar, men så blir det inte så i verkligheten. Det är olika omständigheter som gör att det blir olika. Exakt. Vilket är ditt favoritbarrträ? När lärken har kommit upp i den här storleken är den trevlig, men den är jobbig i början. Varför det? Rådjuren är väldigt glad, bocken är väldigt glad för att störa den. Med sina horn? Med sina horn, ja. Men jag tror att klockan snart 3. Det är dags för eftermiddagskaffe. Så nästa gång så kanske vi pratar om lövträd istället. Okay, ja. För det har du också i denna skogen. Ja. Jag har faktiskt rätt så mycket av det här nere i Skåne. Men det får bli en annan film. Ja. Var sak och sitt. Ja. Hej på.